Vilket av era krav skulle du säga är viktigast? Ja, de krav vi har presenterat här så tycker vi såklart alla är viktiga. Det är ju viktigt att vi ser till att nu ställa lönekrav som gör att våra medlemmar får chansen att få reallöneökningar, alltså mer pengar i plånboken. Det är ju jätteviktigt för unionens medlemmar och för oss i unionen att få fortsätta avsättningar till våra flexpensionssystem. Men det är också viktigt med de krav vi har ställt på arbetsmiljöområdet och jämställdhetsområdet. Hur svårt har det varit att komma överens om kraven? Ja, vi har ju en ganska väl, det är ett väl oljat maskineri i fackföreningsindustrin. Vi har ju hållit på att samarbeta nu i 23 år tror jag det. Det här är vår 10:e avtalsrörelse, vi går in och jobbar gemensamt. Så vi har ju ett väl uppbyggt förtroende för andra, bra sätt att jobba. Men självklart är det mycket nötande och gnetande och mycket diskussioner och hårt arbete som ligger till grund för att vi ska komma fram till det vi kommer fram till. Och inte minst har ju våra ekonomer jobbat med att ta fram omfattande ekonomiska analyser för att vi just ska hitta rätt balans mellan hur ställer vi så höga krav som möjligt så att vi får ut reallöneökningar men inte gör det på ett sätt så att vi äventyrar konkurrenskraften i företagen för att på det sättet inte riskera att det då inte skapas fler och bättre jobb. Vilka är de största skillnaderna i den här avtalsrörelsen jämfört med den förra? Ja, alltså varje avtalsrörelse är ju unik. Inte minst så om man nu skulle ta väldigt stor hänsyn till hur konjunkturbedömningar sker från tid till annan så hamnar man alltid i olika lägen. Men vi tror att det är viktigt att se att vi har inte en metodik där vi jagar de högsta möjliga löneökningarna när konjunkturprognoserna pekar uppåt. Och vi jagar inte heller de lägsta möjliga löneökningarna när konjunkturprognoserna pekar ner. Utan vi försöker hitta de långsiktigt bästa möjliga löneökningarna, den bästa långsiktiga nivån. För att både se till att vi får mer pengar i plånboken till medlemmarna, men också att det skapas förutsättningar för fler och bättre jobb. Hur stor skulle du säga att klyftan mellan facken och arbetsgivarsidan är den här gången? Det får vi väl se. Jag har inte hunnit ta del av deras kommentarer än. Jag har bara hört vad de har sagt inför. Men man kan väl konstatera att jag har aldrig hört, oavsett konjunkturläge, oavsett hur de ekonomiska parametrarna och prognoserna ser ut, att arbetsgivarna tycker något annat än att vi borde sänka löneökningstakten. Så jag förväntar mig att de gör det den här gången också.